Hej och välkomna till kursen Tillämpad webbutveckling, eller TWE 200 som vi säger i branschen. Jag heter Christian och tillsammans med mina kära kollegor Ulrika, Stefan och Patrik ska vi göra det bästa vi kan för att du får en så bra tid som möjligt på den här kursen. Kursen heter Tillämpad webbutveckling och går ut på att du får göra vad du vill. Okej, det kanske var lite grann åt dig och säga att du får göra vad du vill. Du ska göra någonting som har med webbområdet att göra. Den här kursen, tillämpad webbutveckling, kan vi se lite grann som ett gesällprov som du gör efter att ha läst på utbildningen i snart ett år. Tanken med den här kursen är att du själv ska hitta på ett projekt och du ska ro det här projektet i hamn. Det här är ju en kurs där ni ska liksom visa hur mycket ni har lärt er på ett år här. Men det är ju en kurs och ni ska liksom inte bara tillämpa det som ni redan kan. Ni ska även väva in någonting nytt också. Ni får väldigt gärna väva in någonting nytt. Låt oss säga att det finns någonting som vi inte har gått igenom i kursen som ni gärna skulle liksom vilja lära er. Det här är kursen som handlar om just det där som inte ingick i programmet men som du gärna skulle vilja lära dig. Kanske har du lärt dig lite grann om någonting och du skulle så gärna vilja fördjupa dig inom det här ämnet. Då är det här den kursen som är bra för just dig. Den här kursen ska ge en liten försmak av hur det är att arbeta i webbbranschen. Lite en försmak av den yrkesroll som de flesta av oss kommer att befinna sig i. Kursen består av att slutföra ett projekt och det är ni själva som väljer det här projektet. Jag kan starkt rekommendera att ni gör det här projektet mot en extern partner. Det är inget krav för att klara kursen, men jag kan definitivt rekommendera att ni använder er av någon form av extern uppdragsgivare för att slutföra det här projektet. Kursen blir och kursen ger så mycket mer när man gör det här mot en skarp partner så att säga. Det ni då gör måste inte vara någon jättelik sak. Ni måste inte göra något enormt webbprojekt där ni tar ett företag från idé till färdig lanserad webbshop. Liksom. Det måste inte vara så stort. Det kan faktiskt gärna vara lite mindre. Kommer att säga det igen, ta er inte vatten över huvudet när ni gör det här. Det tycker jag är lite viktigt. Ge er själva lite tid att reflektera över saker och ting också. Så, vad kommer den här kursen att handla om? Ja, som sagt, så är det ni själva som väljer det. Ni väljer själva vilket område som ni vill arbeta inom. Jag kan väl säga som så att vi har ju kört den här kursen i många år och historiskt så har det ofta handlat om någon som vill fördjupa sina kunskaper inom HTML eller CSS. Kanske någon vill fördjupa sina kunskaper inom något HTML-CSS-ramverk eller något liknande. Många brukar vilja att göra en WordPress-sajt om någonting för att lära sig mer om hur WordPress fungerar. En del kanske vill lära sig lite bättre hur React funkar eller något annat JavaScript-ramverk. Ni väljer själva område som ni jobbar med. Det här är liksom den kursen där ni kan specialisera er på det som du själv brinner för. Det som du själv vill lära dig mer om. Vi lärare på kursen kommer att tycka att alla idéer som ni har, alla uppdragsgivare, alla arbeten som kan tänkas finnas där ute är bra idéer så länge det ligger inom webbbranschen.
Gräva dike åt grannen är ingenting som vi kommer att uppmuntra. Men så länge det gäller någonting som har med webbområdet att göra så kommer vi att vara positiva till det här som ni vill göra. Så kursen i stort består av ett stycken stort arbete som ni slutför själva. Inlämningar på den här kursen, ja, det skriver ni om när ni är färdiga med ert uppdrag. Så under slutrapport, tror jag det står på Canva-sidan, så kommer ni att skriva en liten rapport på vad det är för någonting som ni har gjort och hur det fungerade och eventuellt lite källkod eller vad det nu är för någonting som ni har producerat. Troligen kommer det att vara en webbadress i alla fall som ni har jobbat emot och den där webbadressen vill vi ha. Så det om det, det finns lite mer om vad projektet ska innehålla sen på Canva-sidan. Utöver detta så vill jag att ni varannan vecka skickar in en veckorapport. Eftersom kursen går på, ja, ni vet, halvfart, så blir veckorapporten varannan vecka. Tider finns i schemat också. Så jag vill att ni skriver veckorapporter. Och de här veckorapporterna ska vara en reflektion över hur veckan, eller rättare sagt dubbla veckorna då, hur de har varit, vad ni har gjort, vad ni har tänkt på, saker som ni funderade på att göra och började greja med och märkte att det där funkar ju inte alls, eller saker som ni tänkte man kanske skulle testa det där och så visade det sig att det funkar jättebra. Vi vill veta hur läget helt enkelt har varit med er under den senaste 2 veckors perioden. I runda slängar så brukar en veckorapport klocka in på någonstans mellan 1 och 2-3 sidor ungefär om vi räknar Wordblad. Så ni skriver ihop vad ni har era reflektioner helt enkelt. Ni skriver upp era reflektioner om hur saker och ting har varit de senaste 2 veckors perioderna. Och så skickar ni in det och det kallar vi för en veckorapport. Och de vill jag ha in. Jag vill ha in dem dels för att det är en examinerande del av kursen och dels för att jag är faktiskt verkligen genuint intresserad av hur går det för er på era projekt. Som ni säkerligen förstår så kommer vi inte att ha sådär jättemycket tajta möten och på den här kursen så har ni ju möjligheten att springa iväg åt varsitt håll liksom. Så jag vill gärna veta hur är läget med er helt enkelt. Vad har ni sysslat med? Hur har arbetet flutit under veckan som har gått? Det här fördjupningsarbetet, det här stora arbetet som ni gör i kursen, vad ni gör för någonting, det är ju fritt. Nu är det ju som så att vi som är lärare på kursen, ledsen om det är några bubblor som brister, men faktum är att vi lärare, vi kan inte allt här på jorden. Vi kan bara en liten del av saker som finns här på jorden. Det är mycket troligt att ni väljer att fördjupa er inom någonting som vi lärare kanske inte kan. Det är mycket, mycket möjligt att vi som lärare får en fråga från er, hur gör man det där? Och vi har som enkelt svar att ja, vi vet kanske inte riktigt hur man gör det där. Och då kommer vi in på det här med att ni själva blir efter den här kursen duktigare på att själva söka svar på frågor. Att ni själva tar reda på och lär er hur man tar reda på hur man löser olika problem. Det är ju som sagt en förberedande kurs inför arbetslivet, så i arbetslivet så blir det ju som ni säkerligen anar inte så att ni kan mejla frågor till läraren hela tiden heller. Så en del av kursen kommer att gå ut på att ni själva lär er hur man hittar svar på saker och ting. Det är ytterst ovanligt att man är första personen på jorden som ställs inför någon fråga så att säga. Mycket av det som webbutveckling handlar om är ju att ta till sig och själv utvärdera den här nya tekniken som släpptes i förrgår
Och det är klart, sådana tekniker är ju oftast i alla fall inte så där fruktansvärt väl dokumenterade. Så en del av arbetet i den här kursen blir ju att ni själva får lära er hur man tar reda på saker och ting om olika nya tekniker, om man nu väljer att jobba med nya tekniker. Om vi tänker oss att ni å andra sidan gör en, ni vill lära er mer om dra något i påsen, WordPress exempelvis, där har ju vi lärare en del på fötterna, så där kan vi antagligen hjälpa till lite mer. Högskolan Väst profil är ju arbetsintegrerat lärande, och den här kursen är en del av den visionen, av den profilen. Att lära sig för arbetslivet, en del av det där handlar ju om att vara så nära arbetslivets möjligheter och som man liksom kan. Och den här kursen är en del av det. Det är bland annat därför som vi så gärna ser att ni jobbar just mot en extern uppdragsgivare. Det blir totalt sett så mycket bättre. Kursen ger så mycket mer om man jobbar mot en extern part. Nu vet jag mycket väl att en del kanske helt enkelt inte får tag på något företag. I sådana fall, i det här värsta fallet så att säga, om ni inte får tag mot någon extern uppdragsgivare, då kan ni ju rannsaka er själva och komma fram till vad är det för någonting jag vill lära mig i den här kursen. Men standardspåret 1A är i alla fall att ni gör sidan mot en extern uppdragsgivare. Vi kommer att ha handledningar, eller rätt sagt kurshäng, på den här kursen också, där vi samlas allihopa. Och eftersom flera av er kommer att göra saker och ting som vi lärare inte kan, så kommer den här handledningen antagligen till mångt och mycket att gå ut på att vi hjälper er med hur man kan hitta svar på saker och ting. Vi kan ju som sagt inte allting, även om vi sällan vill erkänna det, så kan vi lärare faktiskt inte alla webbtekniker som finns. Så det är mycket troligt att handledningarna i stor utsträckning kommer att handla om att vi hjälper till er att hitta informationen. Kurshängena som vi kommer att ha, tider finns i schemat såklart, och kurshängena som vi har, de är guldtillfällen för er på den här kursen. Jag skulle säga att för er så kommer de här att ge väldigt, väldigt mycket. På kurshängena så kommer ni att kunna berätta och för varandra hur är det på det stället ni jobbar med, eller hur går läget nu, och människan sa att han skulle skicka material och det har kommit ingenting på 3 veckor nu och så vidare och så vidare. Så kurshängarna i den här kursen kommer att bli ett guldtillfälle för dig som läser kursen att kunna bolla och jämföra din fruktansvärda situation eller din lysande situation med andra personer som läser den här kursen. Så kurshängarna på den här kursen kan varmt rekommenderas, verkligen. Klienter, som sagt, ni skaffar klienter eller uppdragsgivare själva. För de flesta så brukar det gå ganska bra. De flesta brukar hitta en uppdragsgivare att göra en sajt för. Liksom alla behöver väl en sajt. Ni kan antingen göra utvecklingssajten på webbkursservern om ni vill, eller så kan ni göra det på en lokala dator om ni vill, eller så kanske uppdragsgivaren har någon plats där ni kan göra era projekt. Ni väljer själva helt enkelt. Nu är det som så att vi som är lärare på kursen, vi har faktiskt, hör och häpna, viss erfarenhet av att jobba i webbbranschen. Och jag tror att vår kunskap som lärare på den här kursen kommer nog ganska bra till pass för att lotsa er fram till lite hur man gör saker och ting. Kanske inte supermycket hur man ska skriva här och där, utan mer hur man gör saker och ting.
Vår uppgift kommer också vara att trösta er när vi hör klassiker som till exempel min klient lovade att skicka texter till mig och det har inte kommit någonting, eller min kund ville ha det här och sen i slutändan så ändrade hon sig till att det skulle vara det där istället. Och jag tror att den bästa klassiken är nog min klient svarar inte på mail. Ja, det finns många saker som händer när man jobbar mot externa uppdragsgivare. Plötsligt är det ju inte en själv som sätter allt vad begränsningar heter. Det där är en mycket viktig lärdom att ha med sig. Ni har ju i tidigare kurser fått serverade uppgifter och handledningar av lärare och ni har fått serverade föreläsningsfilmer och så vidare, och gör så här så blir det rätt liksom. I den här kursen så är det inte alls på det sättet. I den här kursen så kommer saker att hända och det är väldigt spännande hur ni hanterar det där. Det kanske blir som så att er uppdragsgivare hör inte av sig på 4 veckor, så ni får fylla den här textnoten med lorem ipsum istället. Eller den här bilderna som skulle skickas, de här logotyperna i det där SVG-formatet, de har vi liksom inte fått. Ja, det blir en del upp till er att lösa i den här kursen. Den här kursen är, som ni kanske anar, lite annorlunda. Det finns ju som sagt en del områden vi lärare har bättre koll på och då kanske vi kan hjälpa er mer, och så finns det områden som vi är lite sämre på och där kanske vi kanske inte kan hjälpa er specifikt, utan vi kanske kan snarare hjälpa er med vad ni hittar, hur man gör saker eller sådär. Det här är ju en lite annorlunda kurs gentemot alla andra kurser som ni har läst här hos oss. Det är mycket eget material eller mycket eget arbete på den här kursen. Och i och med att det är så pass mycket eget arbete så blir det ju inte så mycket material som vi lärare liksom kommer att ge ut. Om ni väljer er att specificera ert arbete på något område som, ja, ta React till exempel, bara för att ta något namn i lådan. Det kanske inte finns supermycket material som vi lärare har producerat inom det där, eller kanske inte något alls. Och då kommer den praktiska biten in i kursen, att ni själva letar upp informationen som behövs för att kunna lösa det här problemet som ni har. Det lilla kursmaterialet som vi har på den här kursen består av mer eller mindre ett par intervjuer med gamla studenter, alumner som har läst här och numera jobbar i webbbranschen. De här modulerna handlar lite grann om hur det är att jobba i branschen i stort och inte specifikt hur man gör saker och ting. Det är som sagt väldigt få moduler och det är inte så där fruktansvärt mycket kurshäng heller på den här kursen, någon gång i veckan ungefär. Så använd forumet på kursen för att ställa frågor. Kom på kurshängarna. Som sagt, kurshängarna kommer att vara guld i den här kursen. Ni kommer att prata så mycket mellan er varandra. Och jag kan starkt rekommendera kurshängarna på den här kursen. Okej, det första vi vill ha av er är att ni grubblar och kontaktar ställen där ni anar att de kanske vill ha en sajt. Jag rekommenderar starkt som sagt att ni tar kontakt med en uppdragsgivare. Om det visar sig att ni helt enkelt inte hittar någon uppdragsgivare, eller om det är något ämne som ni verkligen vill lära er, så vill jag att ni tar och skriver ihop en liten beskrivning av det här projektet som ni vill jobba mot. Och lämnar in den. Den ska lämnas in första veckan i kursen där. Och det står som sagt lite mer på Canva-sidan om vad det är som ska lämnas in. Men en beskrivning av vad det är för någonting ni hade tänkt att göra. Inget fel att ha med någon liten tidsplanering över vad ni har tänkt att göra under den här kursens gång också. Så en sån här liten beskrivning av projektet som ni ska göra, den vill vi ha in. Och den vill vi ha in ganska så snart. Sedan så ska man då under
kursens gång skriva de här veckorapporterna om vad man sysslar med för tillfället, reflektera över vad man gör. Och sen i slutet på kursen så skickar ni in det som ni faktiskt har gjort under kursen. Det är det som kursen omfattar. Avslutningsvis skulle jag väl bara vilja tipsa om att inte ta er vatten över huvudet. Istället för att slutföra det här gigantiska projektet som ni kanske först och främst kommer att tänka på, lägg ribban lite lägre och ge er själva lite tid att reflektera över saker som händer och så vidare under tiden att ni gör det här projektet, vad det nu är för någonting. Så lägg ribban lite lägre än där ni tror att ni kan prestera och så ger ni er själva lite tid över att reflektera över hur är läget. Jag tror att det var allt jag ville säga och jag tror att jag har gett er en bild av hur den här kursen funkar i stort. Jag vill ha in veckorapporter om hur läget är. Ni reflekterar över hur situationen har varit under de senaste veckorna. Två veckorna rättare sagt. Ni skriver ett litet dokument om vad som har hänt och hur ni löste det. Eller vad som helt enkelt har hänt i ert projekt under de senaste två veckorna. Inte mycket moduler, snarare ett par intervjuer med gamla studenter som har läst här. Och sedan så får ni hoppa iväg och göra det ni verkligen vill. Den här kursen är lite grann som ett gesällprov av vad utbildningen har gett er. Och här har ni möjlighet att göra det ni vill. Äntligen, här har vi lärare stått och berättat för er och hamrat in vad ni ska lära er nu ett tag. Så det är nästan på tiden att ni får bestämma lite själva tycker jag. Okej, ni får det så jättegott och lycka till med kursen och spring och jaga webbprojekt med er och så får ni ha det så gott. Hej då!